Så, god morgon, god morgon, god morgon, god morgon. Det var så skönt att jag inte haft några lektioner idag, så det har varit lite lång helg. Du har också varit vaken ett tag. Det kanske inte syns för det ser säkert trött ut, men jag har varit vaken ett tag och bara tagit lugnt och chillat och bara njutit här av livet. Och bara, Jag tänkte så att jag ska alldeles strax äta, fixa håret och tvätta ansiktet och sånt, eftersom att det är sånt måste göra på morgonen. Så man kan se lite så här natural freshness ut igen. Nej, nu ska vi inte vara såna. Men i alla fall, det var jag tänkte göra just nu i alla fall. Sen vid typ 3-ish, då ska jag träffa Sabrina. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra. Först skulle vi ätit, men det kanske inte riktigt blir så. För att hon ska ta med sig mat från jobbet. Och hon har ju varit lite för sjuk för att gå till jobbet. Men hon är fortfarande tillräckligt frisk för att träffas. Men för sjuk för att gå till jobbet. Så att den här looken kallar jag shine bright like a skolpojke. Nej, men alltså, det är där man har det här slick back åt sidan. Heter det slick back? Back slick kan du ha, men sidslick. Sidslick kan man ju inte säga. Men det är så skiner lite grann som ni kan se. Man bara, oh, shine bright. Nej, så det ska jag göra för att, oj, det vibrerar. Oj, jag är populär. Det, vet du vad det värsta är? Man bara, oh, det där är min sms-signal. Citygrafs, hej! Du har ett erbjudande, man bara, jag som trodde jag hade vänner. Nej, så att jag tänkte börja fixa mig för jag ska spela in en video. Medan jag fixar mig så att jag ska visa en liten grej. Men jag känner så här, det har inte riktigt sjunkit in allting. Så jag känner så här, vi började redigera gårdagens blogg som kommer ut igår. För er. Alltså det blir alltid förvirrad. Jag bara, igår, imorgon, bara, det här går inte. Nej, så jag tänkte, vi börjar redigera den. Så att, ja. Så, det har precis spelat in en YouTube-video. Och som ni kan se så har jag vet inte om ni kan se det. Förhoppningsvis kan ni se det. Då har det varit att jag har fixat mig och lite så här. Alltså jag älskar det här. Jag bara, jag ska köra lite naturligt highlight och ser i denna. Vem behöver reflex när du har detta? Ja, som tur för så kan jag lägga lite highlighter. Typ den jag kan göra här i mitt liv. Nej, så att jag ska bara fixa håret. Eftersom att det kändes skulle vara onödigt att visa. För att jag tror att majoriteten av de som kommer mina videos. Inte fixar hår som jag fixar dem. Eftersom att jag är kille. Och jag sminkar mig. Jag är minoritet. Tyvärr. Men det borde inte vara så. Men jo, tyvärr. Så att ja, jag ska fixa håret. Jag ska alldeles träffa Sabrina. Eller jag ska snart åka hem till Sabrina. Vilket blir mys, mys, pys. Och om det låter någonting. Det är min video. Det, alltså, jag fick en kylplatta i julklapp. Så att den håller på att laddas upp. Nej, alltså. Min dator är på kylplatt. Och kylas ner eftersom att den är gammal, men alltså den har ju så här gammal hårdvara, men jag ska uppgradera den sen när jag får köpa ut den på skolan. Men så länge så är det ju gammal hårdvara och sen typ Photoshop och redigering kräver mycket energi, så att jag har en kylplats så att den ska bli överhettad, för jag vill inte ha en överhettad dator. Nej, det vill jag inte ha, så att ja. Jag älskar min pappas reaktion. Jag bara, men vad ska du göra? Men jag sitter fast Sabrina, men hon sov till typ 3, så vi kunde inte ses tidigare. Och han bara, åh herre, hur kan man sova så länge? Jag bara, ja, alltså jag förstår inte. Alltså jag själv typ så här vaknar typ 10-11 ish väldigt oftast naturligt. Och när man bara har vänner som kan sova typ 3-4, så jag kommer aldrig förstå det där. Alltså det är så länge att sova. Men ja, så vill folk sova länge för att göra det. Det är någonting direkt jag kan göra åt. Nu är jag till spårvagnen. Åh gud, vad fort det har gått, märkt igen nu. Jag bara, det är 10 minuter kvar. Du kanske kan börja gå. Man bara, jag är typ redan framme och jag har inte gått en låt. Alltså det har inte ens gått 3 minuter. Man bara, Men i alla fall, jag ska träffa Sabrina, vilket blir mys. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra, men det lär vi märka och se. Men när man väl är med henne så gör det ingenting vad man gör. Vad man än gör så kommer man njuta av det. Varför detta så äkta jag? Du bara, Fredrik, vi testar en ny väg. Du kommer gå jättebra, det kommer gå jättelätt att hitta. Det kommer vara så kul, du upptäcker nya delar av Sverige. Eller nya delar av Norrköping eller halv. Men nu! Det gick inte alls så bra, jag vet inte knappt vart det är. Man bara, hallå Sabrina, jag sa att jag skulle kanske vara hemma till klockan halv. Men nu är klockan kanske typ 1:30. Det går inte riktigt så jättebra, men vad ska man göra, vad ska man göra? Jag tror dock att jag alldeles strax är framme, vilket är nice. Men som sagt, alltså jag är lite lost var jag är just nu. Jag brukar inte gå här, alltså. Okej, vart är det? Nej! Gud, jag är bara så här när. Gud, okej, jag vet exakt vart jag är. Jag är inte så långt bort, men det var ju så här. Jag trodde det skulle vara närmare vad jag var. Alltså jag är typ en 10 minuter bort. Men jag, när jag svängde vänster borde jag svängt höger, men
Vad gör det här? Jag faller på väg nu. Lite förvirrad. Lite loss. Och då får jag tänka att jag bara stirrade loss på mig. Men vad gör det här om 100 år? Vi är alldeles strax hemma Sabrina. Men jag börjar bli hungrig. Så att jag ska tvinga henne att äta med mig. Om inte hon tvingar mig. Då också kommer hon inte kunna tvinga mig. För att jag är så jävla hungrig. Men ja. Hallå! Då har vi Sabrina här i den och nu... Och hon kanske inte vill visa det. Men vad gör du? Jag vet inte, det bara händer. Nej, och vi ska till Max och jag bara... Och om ni minns från min nyårsvlogg så han som var lite på. Han hånglade ju, han jobbade där på Max. Och förhoppningsvis så jobbar han där nu och kan råka ge oss lite rabatt. Alla! Det är jobbigt. Men alltså, om han jobbar där så borde han ge mig rabatt. Ja, han har sörjupirat alltså. Han har allvarligt typ gett mig så här ärrat för livet. Han blir inte perfekt. Jag har varit med om allt möjligt från att typ bli ner saliva till att bli ner biten. Men det var verkligen så här, jag hade ont i mina läppar efter det där. Jag sitter här i Sabrinas rum och hon duschar för att först, alltså hon skulle inte ens gått ut, hon skulle bara gått ut imorgon. Men hon kanske ringde sina vänner och bara, ja det kommer hon, hon är lite naken och vi är där om 100 år. Nej, och hon ska tydligen gå ut nu så hon måste duscha så att hon är fräsch på sin lilla boy decant. Det ska vara så fint för alla pojkar. Ja, nej vi vill ha män. Nej, jag vill ha män. Vi vill ha män. Jag vill ha en man i alla fall. Eller katter. Nej, vi har satan här. Ja, satan. Satan är bra. Så att hon ska duscha och sen lär vi märka se vad som händer. Vad gör du? Killa. Ja. Jag kunde dött. Nej, det hade du inte. Det är onödigt idag. Nå, lilla gulliga katten. Och så börjar Sabrina fixa sig. You see that such beauty, you see that beauty. Och katten vägrar släppa leksaker. Så jag känner att Satan kan få behålla sin leksak ett tag. Tills vi leker med henne igen. Lilla pussy måste bli lekt med. Nej. Det är du som ville ha en katt. Ja, men hon myser på min iPhone. Sen så lägger hon typ sig på det typ på morgonen och bara... biter i mina tutar eller mina tår, men alltså annars är hon ju ganska rolig. Ja, men det är ju bra. Förutom att hon väcker mig själv, men annars... Gud, vilket gult ljus. Jaja. Ah! Ändrade planen, jag ska tydligen ut så jag fick ett litet ögonskugga, så jag snodde lite av Sabrina, så att man bara... Vet inte riktigt hur det ser ut, men lite grann tar lite puder, lite spray och bara... Natural freshness! Nu väntar vi på Nelly, Simon och Zacke tror jag det var. Om vad ska bli mysigt, sen ska vi förfästa på Lionbar. Först ska vi förfästa här, sen ska vi till Lionbar. Vi ska bli myspis. Och min highlighter skiner fortfarande som bara den. Eller så är det svett, you never know. Jag ska kunna gå något som är, det är ju skitot. Ja men, knäpp dem normalt då. Ja, fixa. Ah, nu ska vi till krogen, eller vi ska till Lionbar. Och supa loss, eller ganska typ ta bara ta en cider. Ja, alltså Nelly här, ni ser inte heller, hon är den här fluffiga dvärgen. Hon ska i alla fall skjutsa oss, alltså hon är kvällens skjutsare. Så att det är väldigt mysigt och gulligt av henne, så att, nice. Vad har hon gjort?
Alltså jag lovar att du brukar trycka på nödstopp typ. Ja, men vi ska i alla fall till Lion Bar, lite myspys och sen gå ut. Underlättar vi på de andra så blir det nice. Ja! Så att, ja. Häng med! Då är vi på väg från Lion Bar och nu ska vi till Puls. Det var nice, men dock så var det så jävla... Dock så var det så jävla jobbigt, alltså jag... Det jag såg typ i baren, typ... Okej, inte jag, men min kompis såg typ i 20 minuter. Jag såg typ 5 minuter, men då var det såhär, man bara, hörru, nu hjälper du mig. Annars är det inte här. Fredrik, ditt haft här och svara. Men jag har inget haft, det är din chef bara. Grattis till dig då. Ja, jag vet. Det är inte alla som kan få mig. Nej, så nu ska vi falla till Lion Bar. Nej, vi ska till Puls, det kan bli nice. Du också är så jävla kissnade, vi måste kissa. Tror jag. Eller jag måste kissa. Nej, men ja, jag måste kissa igen. Fredrik har en liten kissblåsa, okej? Okay? Så då har vi, gud vad var det som blinkade? Nej men alltså vi är på väg, alltså vi har varit ute och smygdrickit lite. Men, vad var det om 100 år liksom exakt? Och sen så har vi, jag vet inte vad ni heter, men så har vi Jelena här i alla fall. Vad heter du? Jamil! Jamil här! Oh. Och så har vi tre så här snygga personer där. Någon vinkar. Alla hälsa på kameran då! Alltså jag vet inte riktigt vad de heter. Men... Ja men i alla fall, vi ska falla in igen, ha på kul, parta loss. Då kan det inte så jättekul, oh, gud vilken kö. Vilket tur att vi har stämpel. För annars hade inte det här varit nice. Of all things since round around down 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 down. Ja, det var Frejas bröst. Moa är singel. Hon behöver 25 centimeter. Ja då. Klara, du har 25 centimeter. Jo, allt kommer vilja av våld. Och lite vaselin. Hon här håller med så att jag... Ha, knulla på, vad är livet utan sex? Så då alltså, vi har varit på Puls. Alltså jag är, alltså okej, okay, jag låter jättehes. Alltså det här var jättehemskt. Och vi träffade, alltså det var en jättegullig person som har bott här, men nu bor i Göteborg, men var här för att hälsa på. Och hon ska gifta sig med en kvinna. Och hon var så gullig, alltså jag gillade verkligen henne. Shout out till Alexandra Nilsson. Ja, och nu väntar vi bara på Jelenas pappa för han ska skjutsa hemma oss. Vilket blir nice, för att alltså, ja, sova är aldrig fel. Så att ja, alltså, men hon var så trevlig, alltså jag gillade verkligen henne. Och nu väntar vi bara på hennes pappa, vilket blir nice. Är det där din pappas bil? Nej, jag tror inte. Jag bara, han kan inte redan vara här. Han sa att han är här om en minut. Jag vet, och den där bilen åker nu. Okej, det var inte din pappas bil. Nej, den är blå. Ja, lite koll har jag faktiskt. Men oh gud, jag kommer komma imorgon och bara, hallå, det är jag som är Fredrik. Så, alltså klockan är nästan 3, så alltså, vad gör jag med mitt liv? Alltså jag syns att jag skulle gå ut. Jag har dock mat. Jelenas pappa bara, jag bjuder, men nej, jag kan swisha. Och då, alltså han var nästan arg. Oj, nu måste vi kolla brevlådan. Alltså han var nästan arg för att jag ville swisha honom. Man bara, okej. Jag swishar inte dig alls, om det är så du vill. Nej, så nu ska vi äta nuggets. Njut av livet. Var feta och lyckliga. Och det kommer smaka. Jag vet dock inte faktiskt om jag kommer gå ut imorgon. Det är väl det vi märker, se hur, alltså, hur jag mår. Alltså, annars kommer jag bara jobba, sen åka hem och bara typ plugga. Eller, plugga. Men alltså jag vet inte, alltså, jag ska bara äta. Sen sminka om, jag bara sova så att vi säger så här. Puss och kram, tack för att ni följde med, godnatt.